Speciell match för Rögle på lördagskvällen när Mattias Sjögrens tröja ska hissas. Och Anton Bengtsson, du bär C1 nu, men det var ju Mattias Sjögren som bar C1 kaptensrollen i Rögle innan. Hur mycket har han betytt för dig? Ja, men otroligt mycket. Jag försökte ta så mycket som möjligt efter honom. Fantastisk människa och en ledare som har varit saknad, tycker jag. På något sätt så bidrog han med allt och... Även om han inte sa så mycket med hans impondus så var han en viktig spelare för oss. Vad minns du av era säsonger tillsammans rent hockeyspelaren Mattias Sjögren? En allround-spelare som kunde spela vad som helst. Gnällde aldrig utan körde. Och det är något jag försöker ta efter och inte försöka, alltså inte gnälla, men försöka vara positiv och hålla humöret uppe och pusha gubbarna. Jag har ett bra minne från första dagen när jag kom hit att han var den första som började prata med mig och se till så jag trivdes och hade allting på plats med lägenheter och såna här grejer. Så en fantastisk människa. Och ni vann SM-silver ihop, tog hem grundsen ihop och CHL ihop. De här milstolparna och kunna göra det tillsammans med en sån människa, vad betyder det? Ja, men jättekul. Framförallt tycker jag det är jättekul för honom och som är här i närområdet och få lyfta första bokalen i Catena och välförtjänt och en fin avslutning för honom och få med och vinna någonting. Passande nog är det Färjestad som står för motståndet när han ska hyllas. Han spelar ju i Färjestad och vann SM-guld med den klubben. Men efter samordningen och allt till slut så är det ju hockey som också ska spelas. Förlust senast mot Linköping, men ändå steg framåt. Sista 40 kändes det som. Var ligger ni just nu i era förberedelser inför Färjestad? Ja, jag håller med som du säger. Sista 40 är jättebra. Skapar jättemycket. Det lilla sista som saknas lite... utdelning, så det är det vi siktar på imorgon och försöka bli lite mer aggressiva och lite mer attackmentalitet när vi är i offensiv zon. Sen gäller det att vara redo. Färjestad är ett fantastiskt bra lag och börjat jättebra, så det gäller att vi har en 100% insats imorgon. Min känsla var att det blev lite mer löst och ledigt och lekfullhet sista 40 också. Hur viktigt är det att ha det för att kunna, ja, men dels göra fler mål men också få igång det här självförtroendet och goda känslan? Nej, men det är jätteviktigt. Det är ju en väldigt, alltså, svår balans det där med att köra samtidigt som man ska lätt att släppa på axlarna och spela hockey. Det är ändå det som är det roligaste vi vet, så på något sätt hitta tillbaka till glädjen och inse att vi får göra det som vi tycker är det roligaste som finns och så ska vi ta det därifrån. Hoppas vi att ni gör det imorgon och ger Sjöa den match han förtjänar att titta på också när han nu ska ha sin tröja nummer 11 i taket. Det ser vi.